Beräkna med huvudräkning. Ni ser att det är kvadreringsregeln som gäller. Så jag skriver här a upphöjt till 2 är därmed 2ab är därmed b upphöjt till 2. Och jag skulle skriva tvärtom. A plus b parentes kvadrat. Och sen har vi a minus b parentes kvadrat. Så får vi a upphöjt till 2 minus 2ab är därmed b upphöjt till 2. Okay, vi ska försöka den. Det är vårt a. Det är vårt b. Så har vi i a där nu då så har vi roten ur 2 i kvadrat är därmed 2 multiplicerar med roten ur 2 är a. Roten ur 8 det är b. Är därmed roten ur 8 parentes i kvadrat. När ni har kvadratrot och kvadrat. Tänk på den här nu. Om vi har 4, roten ur 4. Allihopa vet det att det är 2. Men den här kommer därifrån. 2, därför att 4 är 2 upphöjt till 2. Alltså den, de tar varandra. Det är därför det är bara 2 som är kvar. Det är exakt samma princip här. Den där, de tar varandra. Och de där, de tar varandra. Så har vi 2. Och därmed 2 multiplicerar med den här kan man räkna tillsammans och sätter dem i samma roten ur tecken så har vi 16 och därmed 8. Så har vi 10 plus 2 multiplicerar med 4 så har vi 10 plus 8 har vi 18. Ska vi göra samma med b? B där nu då. Så det här är vårt A. Det är vårt B. Så har vi roten ur 12 i kvadrat. Subtraherar med 2. Multiplicerar med roten ur 12. Multiplicerar med roten ur 3. Adderar med roten ur 3 i kvadrat. Så har vi. De tar varandra. Har vi 12. Och sen 2. Multiplicerar med roten ur av 36. Och därmed de tar varandra. Så är det 3. Så har vi 12. Så drar jag med 2. Multiplicerar med 6. Och därmed 3. Roten ur 36 är 6. Så har vi 12 minus 12 plus 3. Så får vi den här som är 0. Så har vi bara 3 där.